I den här uppgiften så har jag den här funktionen som är definierad i intervallet från 0 till 4. Så jag ska lösa ekvationen f' av x lika med 0. Så det jag får göra här då det är att derivera funktionen och sedan sätta derivatan lika med 0. Så f' av x är lika med 20. Sen blir det minus 5 gånger 2. 10x och så sätter jag f' av x lika med 0. Det gör att 20 minus 10x ska vara lika med 0. Adderar 10x på båda sidor. 20 är lika med 10 stycken x. Dela med 10 på båda sidor så får jag att 2 är lika med x. Så där har jag då lösningen till ekvationen f' av x lika med 0. x lika med 2. Man brukar i och för sig alltid sätta x först. Så x lika med 2.